Det första vi gör är att bryta strömmen med huvudströmbrytaren. Nu kan vi ta bort serviceluckan ner till på vår enhet. Här sitter spillvattenkoppen placerad. Först kontrollerar vi att spillvattenkoppen inte svämmat över, vilket kan hända om avloppsslangen som är fäst på baksidan av spillvattenkoppen är igensatt. Rengör i så fall avloppsslangen. Nu kontrollerar vi att slangen som leder spillvattnet ner till spillvattenkoppen inte är igensatt. Vi rengör koppen genom att skölja rikligt med varmt vatten. Vattnet rinner ut genom avloppsslangen. Efter rengöringen kan vi hälla lite klorin i koppen för att motverka algbildning. Så återmonterar vi spillvattenslangen.